Fan, andra hoppet dog jag på i practicen också, skojar du? Men, vänta, jag måste verkligen ta koll på mina ögon. Ja, det känns som att de har gått och vridit sig inåt. Ja, men jag får också ont i ögonen med den här banan. Oh shit, speciellt början nu, jävlar. Mina ögon har blivit röda. Den här banan kräver sånt fokus från ögonen. Jag har typ kommit till 70% varenda gång nu. Det suger hårt. Jag måste verkligen vila mina ögon. Jag har bara kommit till 32. Det är sant alltså. Men det går så jävla snabbt! Man behöver typ inte hoppa någonstans, det är det som... Nej, jag vet, men... Jag tycker att det går för snabbt, för jag får så jävla ont i ögonen. Jag klarar den. Du är en hora. What the fuck, den där banan var sjuk. Jävlar. Ah, före Kalle! Det här ska upp på YouTube.